Oh my god! Titta vad mycket Nej men gud. Oh my god, alltså hur ser inte lobben ut just nu? Alltså, I love it! Vi ska faktiskt spela Royal High igen. Och jag tänker att jag skulle kolla upp typ alla nya grejer. Det har ju uppdaterats rätt så mycket, nu ska vi se. Vi ska över vägen här. Åh, vi hinner. Ursäkta, jag vill också med hit. Perfekt, jag är lite så här chillklädd just nu. Och nu ska vi upptäcka vad det är de har uppdaterat inne på Royal High. Det var ju rätt så, alltså, vad ska jag säga? Det var ju inte jättenyligen de gjorde uppdatering, men jag har inte spelat uppdateringen alls. Så de måste ju ha uppdaterat några spa-grejer. Alltså jag blir exalterad, jag älskar ju spa. Oh my god, här sitter jag. Så lyxigt att bli inriden, eller indragen, vad ska jag säga? Och bli forslad i den här fina vagnen. Okej. Okay. Ah, ja, jag måste hitta de här diamanterna. Hade hittat en nu i alla fall. Då ska vi se, vad har vi själva spat? Alltså det ser helt annorlunda ut. Visst, det här är ju liksom, kaféet är ju som det är. Vad är klockan undrar jag? Vad är klockan? Okej, klockan är, jag har den där framme. Klockan är 5:30 på morgonen och absolut behöver man ha en spa-morgon ibland. Det måste vara porslinstronerna, det måste ju vara typ toaletter. Vad står det där? Princess. En princess. Nej. Nej, vad är det här inne? Ja, det är toalett. Lyxigt toalett. Okej, vi måste zooma in här. Men gud, vad lyxigt det här ser ut. Oh my god, man kan ju använda det här. Okej, vi sätter oss här och borstar håret. Vi har ju precis vaknat på morgonen. Man är lite trött, lite seg. Måste försöka borsta håret. Ja, är det någon mer? Jag har ett jättetovigt hår varje morgon när jag vaknar. Är någon mer som har det eller är det bara jag? Breakfast time. Fuel your body to get ready. Vet ni, jag ska inte äta frukost utan det här blir min frukost. Det blir min lilla energiboost och få liksom typ borsta håret och så. Okej, kan man blåsa håret. Jag har inte duschat än så det är onödigt att göra det liksom. Okej, här kan vi sminka oss. Mint hand soap. Åh! Oh! Tvätta händerna är viktigt när man har typ sovit. Måste vi skölja händerna också? Om du tar lite där. Och så ja, nu tvättar jag händerna. Okej, vad är det här? Den kan man inte göra någonting med. Alltså gud. Åh ja, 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 jag gick barfota. Jag behöver verkligen ha ett par slippers. Body towel, det kanske vi behöver. Och sen en head towel. Jag sätter på den sen. För jag behöver inte göra det just nu. Åh, här kan man ju också tvätta kläderna. Men gud. Okej, jag tror vi har undersökt det här första rummet. Och här. Oh my god! Titta vad mycket Nej men gud. Okej, jag tänker vi börjar med att gå in här. Och börjar jag duscha tycker jag. Och vi måste ju byta om då. Om vi ska duscha. Yes, helst gör man väl det naken. Men vi gör så att vi tar swimwear. Den där. Alltså, vad vill säga att gud det finns jättemycket roligt fint. Oh my god, den här ananasen var jättefina. Okej, nej. Det blir ananas. Det blir perfekt. Vi tar väl en liten dusch här. Perfekt. Ta en liten dusch. Åh, schamponera håret måste vi göra. Oh my god, det bubblar till och med också. Åh, det löddrar. Ja, perfekt. Och sen så tar vi duschar av det här. Och någonting jag också använder varje morgon, det är faktiskt conditioner. Så det ska vi också ha på oss. Conditioner. Så ja.
Jag tycker att det hjälper att typ få mitt hår att typ kunna borsta ut efteråt. Annars kan det vara jättesvårt. Vad är det där då? Facial soap. Det måste vi också ta. Vi går dit och tar väl lite facial soap. Ska se. Löddrar inte någonting, men jag tvättar ansiktet nu. Och ska vi inte ta och skrubba oss lite också? Åh, perfekt. Grymt. Det här känner man sig riktigt fräsch med i alla fall. Gud vad fräsch man känner sig. Alltså jag måste ha duschat jättelänge. Klockan är 7. Klockan är 7. Okej. Okay. Jag tror jag känner mig rätt så redo nu. Vi ska se. Sådär ja. Så nu kan vi stänga av den här. Kan man göra något med de här? Nej, de verkar vara lite så här prinad. Då ska vi se. Body towel har vi där. Och head towel. Okej, okay. Oh my god. Nej, vad sött. Okej, okay. Och sen body towel. Den vill jag egentligen ha, vilken färg ska vi ta rosa där med? Perfekt, det ser lite lustigt ut och ska vi testa och bara ta av oss själva kläderna, kan vi göra det? Vi ska se om vi tar outfit. Sådär. Och så kör vi go. Okej, då kommer mina normala. Alltså, det här såg jättekonstigt. Jag tror vi gör om det här. Då kommer mina sådana kläder. Vi tar outfit. Tar vi pyjamas. Jag tyckte om den här lite mera chill outfiten. Eller ska vi ha lite mera... Nej. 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 Det där ser ju bara jättekonstigt ut. Jag tror vi gör så här. Om vi går ut igen, vi är ju klara här nu och vi har typ unlock. Så. Kanske man kan gå hit. Oh, så. Body towel. Tar vi bort den. Men hair towel kan vi behöva lite just nu bara för att jag är inte riktigt redo här än, tror jag. Åh! Oh, okej, okay. Vi kan välja parfym. Persika, jordgubb eller ros. Jag ska nog välja persika. Oh my god. Så gott det luktar. Nej, alltså titta. Man ser bara hur gott jag luktar just nu. Ah, just det. Vi kanske ska fixa... håret. Vi måste borsta håret nu och blåsa det lite. Vi borstar ut det nu eftersom att jag har fixat fint det och så. Åh, borstar håret lite. Och sen så tar vi och passar på. Vi ska inte kryssa där. Vi ska blåsa håret också. Det ska vi göra. Så. Hairdryer. Kan vi... Där. Hairbrush. Hairdryer. Perfekt. Behöver blåsa håret lite. Nice. Nu är det typ snart torrt. Vad har vi mer för grejer här vi kan ta reda på? Åh, ett ljus. Värsta doftljuset. Åh, man kan göra lite te här. Oh my god. Nej. Nu är vi klara här, tycker jag. Ska vi ta lite te? Hur gör jag? Teaset. Okej. Vad ska vi ta för någonting? Jag vill ha Refresh Peach Tea. Eftersom att vi tog persikodoft liksom på parfymen så är det väl perfekt att göra det. Vill du ha lite mjölk i? Nej. Vill du ha socker? Okej, okay, bara för att det är morgon så vill jag ha socker i. Nu känner jag mig verkligen refreshed, tycker jag verkligen. Åh, gud så gott! Perfekt! Och medans vi typ dricker upp den här så tycker jag att vi går uppåt. Det finns ju mer grejer att göra här. Här kan man sminka sig grejer. Men jag tycker vi går upp för det verkar vara en till våning på det här. Oh my god, vad är det här? Oh my god, vad är det här? Oh. What? Nej, vi måste kliva i. Åh oh, jäklar, det är så här chokladbad eller så är det lerbad. Åh oh, gud vad skönt. Men gud, det ser jag ut egentligen.
Jag antar att det här var liksom min lerinpackning som jag la mig. Snyggt! Jag tror att vi tar... Åh, förutom det... Vänta. Calming Rose Mask. Det måste vi sätta på oss. Alltså, den här uppdateringen är så jäkla stor och så bra också. Nej men gud, det är ju till och med rosor i den här. Okej, och efter det här så vill jag faktiskt köra gurka på ögonen också. Här är någon annan. Alex kommer och är på spa här också. Nice! Tjena Alex. Jag ska sätta på gurka på öronen också. Så, jag tror jag är redo där. Och gurka på ögonen. Ah, oh, perfekt. Nu känner man ju verkligen sig som en riktig prinsessa här. Och få... njuta. Jag undrar, vad gör man här? Det verkar ju vara någonting man gör med ansiktet här också. Alltså, oh my god. Ändra den här typ spa-uppdateringen. Så nice. Och här kan man till och med snacksa på en jordgubbe. Som är chokladdoppad. Alltså, jag vet inte. Jag får inte nog. Det är så sjukt bra uppdatering. I love it. Alltså hörni. Det här är verkligen Yumi. I sitt bästa välmående. Jag älskar sånt här. Typ spa och sånt. Vad är det här då? Oj, vad mörk jag blev utav den här. Nej, nu verkar jag komma tillbaka. Okej, vad är det? Man kan lägga in badbomber i. Oh my god, nu kommer jag lukta. Alltså det kommer vara så många olika dofter. Jag har persikeparfym. Jag har badbomber. Okej, vi lägger i alla typer av badbomber här då. Badbomber i alla dess lukter. Här kan vi sitta och läsa magasin. Ska du läsa det här magasinet? Royal High News. Coming Swimming Competition. Polls. Okej. Kan man sitta och läsa tidningen om man vill. Åh. Okej, klockorna ringer hörni. Jag tror faktiskt att det är dags för mig att typ tvätta av med det här. Göra mig fräsch. Sminka mig. Och sen dra till skolan. Ni får ha det så himla bra. Så syns vi. I nästa video. Hej då på er!